Ursäkta, jag skulle vilja byta ämne nu. Ja. Prata om någonting härligt, nämligen sex. Ja! Ja. Det var ett tag sedan. Ja, tala för dig själv. Ja, det jag gör det. Det du gör, ja. Men det måste börja närma sig någon slags debut nu igen. Det är väldigt laddat för killen. Alla som pappa, när man har blivit ett pappa, då frågar alla ens kompisar, är det ja, men kan man få sluta blöda i muttan först? Ja, men det är typ... Jo, men jag förstår eller, det kanske inte stör. Nej, Ola, är det något mer konstigt? Spruta mjölk ur tuttarna, blöda mellan benen. Men hej, varsågod, jag välkommen. Sårskorpor över hela magen. Man ska absolut, passa på medan tuttarna är här ute, för sen är de här nere. Ja, ja. Så. Men alltså, nej, men ärligt talat, hur pass nära är det, skulle du säga? Det är ändå en relevant fråga med tanke på... Är det en relevant fråga för dig? Eller för dig, Roger Nordin, för all del, som initierar? Men alltså, jag tror också som ett par. Alltså, att hitta tillbaka, precis som att Katrin vill hitta tillbaka till sin vikt, så vill man hitta tillbaka till det gamla livet där man faktiskt låg med varandra. Ska vi låta Katrin svara, Ola? Ja. Alltså i tid, om jag ska försöka vara konkret, så tänker jag mig... Jag tror jag behöver en månad till. Jag tror det. Jag vill absolut sluta blöda. Du vet, livmodern blöder och det är liksom äckligt. Man går med binda. Inte sexigt. Mm. För de flesta, jag vet inte hur det är med dig. Men, Ola kände efter lite. Ola. och sen vill jag ju såklart att ärret på magen ska läka. För det känns så här, gud vad jobbigt att ligga. Du vet, i någon så här position och så sprättar man upp hela magen. Nej! Det vore otäckt. Ja, jag menar. Är du nöjd med det svaret, Ola? Ja, men hur är det med dig, Roger, som började med den här frågan? Är du nöjd med svaret? Till bingo vill vi bara säga håll ut. En månad kvar. Fröken Höger får duga. Ja, men eller dim, fröken Höger. Man kan bjussa lite så, tycker jag. Man är lite bjussig. Ja, exakt. Mellan amningarna. Precis. Ja, man är skitsugen på att runka sin kille också. Nej, något nu, kan nu, han nu, för nu fan göra. Jag får göra allt. Jag får amma, jag får